Och då är vi tillbaks med den fjärde matchen i finalen i Loading Open League Season 1. Nuvarande count är 2-1 till Teddy Bear. Och vi spelar nu på Crossfire, en bana som introducerades i GSTL Season 1. Jag tror den är i map-poolen för nuvarande på Ladder. Lite osäker. Det är i alla fall en 1v1-bana som har en väldigt lång rush distance mellan baserna, så första expansionen är hyfsat säker. Teddy Bear har ännu en gång spanat som Zerg. Inte lyckats spana som Terran ännu i den här de här matcherna. Teddy Bear spelar som bekant random i den här turneringen och har lyckats ta sig hela vägen till finalen. Oerhört imponerande. Och Revolier har lyckats ta sig upp ur hela vägen till finalen från lower bracket. Han åkte ut ganska tidigt, jag kommer inte riktigt ihåg mot vem, men sen dess har han hållit sig väldigt stark och dragit igenom lower bracket utan problem. Och vi ser ingenting så det är jättespeciellt. Teddy Bear bestämmer sig för att gå pool first innan han droppar sin expansion. Ett lite säkrare val på de lite mindre banorna. Jag tror det är fullt möjligt att gå hatch first på den här banan om det vill vara lite girig, men ja, jag tycker att det är bra att han spelar det lite mer säkert. Ja, jag undrar hur mycket det har påverkat honom att Revolier valde att gå en tidig Marine Opener i förra matchen. Kanske känner sig lite rädd att han gör det igen och lyckas den här gången. Så på så sätt så kanske Revolier verkligen har påverkat hur Teddy spelar i den här matchen. Och det är mycket sånt, det är mycket metagame kring spelet. Att skrämma motståndaren, den här ovissheten, att man aldrig vet riktigt vad som kommer komma. Vi ser en liten egenhet som Revolier har som han gör lite annorlunda mot när han spelar mot Protoss. När han spelat mot Zerg så har verkligen han patrullerat sin SCV i expansionen. När vi har sett han spelar mot Protoss så har han valt att sätta den bakom Mineral-linen lite mer gömt. Mm, och det är intressant för jag tycker att det visar på att Revolier vill vara aggressiv när han ser en expansion från Protoss. Han vill alltså inte fördröja den, utan han vill veta när den kommer så han kan dra till med en timing-attack. Och nu rör sig Teddy Bear ner här och droppar sin expansion. Och vi ska se vad Revoliers svar blir på den. Vi har ett factory på väg. Plus dubbelgas. Så frågan är om inte Revolier bestämmer sig för att gör någon form av Banshee Opener. Vi ska se, han droppar en Tech Lab direkt på Factory, så frågan är, det lär ju komma en Starport här snart. Mm, och han har wallat off ordentligt, så Teddy kommer inte att kunna scouta honom. Men samtidigt, när man ser en Rack och två Supply Depots tidigt som Zerg, så börjar man ana att någonting ligger lite lurt till. Fast vi ser ett till Factory komma ner från Revolier, så det kanske blir Surprise Siege Tanks. Eller ja, blir och blir. Det kommer att bli Surprise Siege Tanks. Eller potentiellt Helions. Han bygger en Helion nu och vi får se om han kommer att researcha Blue Flame ur Tech Labben. Blue Flame Helions. Lite gimmick enhet, men väldigt, väldigt bra mot Servings. Och då Teddy Bear inte har skaffat sig ett layer eller en roach warren än, så finns inte så mycket annat ute på planen för honom. Vi ser dock ett Banelings Nest komma upp. Mm, och Banelings Nest är inte det bästa valet mot Helions. Det är inte så att Banelings är dåliga mot Helions, utan om de får kontakt så kan de göra extremt mycket skada. Men mot en bra spelare som Revolier så skulle inte jag förlita mig på att han missmikrar sina Helions. Så ja, det kommer nog att behövas roaches här. Jag tycker det är lite sen layer timing från Teddy Bear med tanke på att han scoutade den här tidiga walloffen. Och personligen så skulle jag
vara lite mer förberedd på att det kommer kan komma Cloaked Banshees i sådana fall. Åtminstone med lite spårcrawlers. Han såg Heliona i Swatchtower och han kommer lyckas fånga två stycken eftersläntande Helions där. Samtidigt så är det tre stycken inne i Vigans Natural och vi får se hur mycket skada de kommer göra. De är inne och roasty toastar en del probes just nu. Och nu rör han sig ut mot hans primära bas här. Och lyckas återigen. Och Johnson linar upp fint för att bli grillad där. Hur tror du drone smakar, Mikolan? Ja, det är en bra fråga. Förmodligen inte så gott, så Teddy Bear Rocker har innovat sin egen hatchery, eller layer. De gjorde väldigt bra med skada de där Helionsarna och Teddy Bear nere på bara 13 drones för tillfället. Harset här berättar verkligen historien här. Teddy kunde inte hantera den där harassen riktigt. Hade inga spinecrawlers redo. Och frågan är vad han gör nu. Det bästa valet känner jag i den här situationen för Teddy är att helt enkelt bara drona som en galning samtidigt som han skaffar fler spinecrawlers. Fast nu kommer han bli tvungen att producera fler links när Helions kommer. Han har satt en queen uppe vid sin ramp, så Helions kommer inte att kunna gå in där. Fast den där queenen kommer långsamt att bli uttagen här och se om... Han har inte tillräckligt med energi för transfus, han har en transfus på fel queen. Och den går tyvärr ner. Och jag tycker ändå om det Teddy Bear gör här, han... Han håller dem borta, han håller Helionsen borta så länge han bara kan. Det kommer en väldigt, väldigt balsig spinecrawler här och ska burrowa. Samtidigt åker äntligen den där queenen ner och Helionsen får full tillgång till Teddys bas. Han får ut ett roach warn, jag vet inte om jag håller med om det här. Visst, roaches stänger ner Helions ganska bra när de är ute, men han ligger så långt efter nu. Jag känner att han bara borde drona som en galning istället. Ja, Tenneberg förlorar majoriteten av sina drones ännu en gång. Och nu bygger han två roaches liksom, men vad ska han göra när de roachesen är ute? Han har inte ekonomin att bygga många roaches och gå och attackera, utan han har nu tech, men ingen ekonomi alls. Och han är bara marginellt mycket mer safer mot Helions. Gentemot att ha spinecrawlers. Vi ser Revolier bygga upp en liten Siege Tank Marine-styrka i basen samtidigt som han bara pumpar fler och fler Helions. Jag tror han kommer röra sig ut med den här ungefär samtidigt som han flotar ner sin expansion. Och Teddy Bear är nere på, han börjar drona upp lite nu och har kommit upp i 19 drones, men Revolier är uppe i 37 SCVs för tillfället och har en så mycket starkare ekonomi. Jag vet inte om det är möjligt för Teddy Bear att återhämta. Nej, och Revolier visar verkligen sin starka sida här. Det är hans mid- och late game som är riktigt, riktigt bra. Nu kommer han här med en ganska stor push. Han har inte Siege, vilket är väl det enda som jag kan vara kritisk mot i det här läget. Ska vi se hur det ser ut på... Han har den nästan färdig. När han lyckas siege upp sin första tank här samtidigt som han bygger flera så kommer det bli tungt för Teddy. Som varken har ekonomi eller enheter riktigt. Spinecrawlerna kommer inte göra så mycket när Siege Mode blir klart och det är klart nu. Och vi får inte glömma, jag tror en stor del av det som gör Siege så kraftfullt är stressen som man känner när motståndaren har en eller två Siege Tanks som bara skjuter på ens byggnader. Jag hade en liten engagement här. Skulle säga att Teddy fick short end of the stick på den. Nästan alla hans roaches är skadade. Han har ingen burrow och ingen regeneration att tala om heller. Han skaffar Glial Reconstitution här som kommer ge honom bättre hastighet på sina roaches, men
Ja, det ser tungt ut för Teddy nu. Jag vet inte om han kommer kunna hålla det här. Ja, jag tror inte han kommer ha tillräckligt med tid för att hinna få upp den där speed up fel. Han är på väldigt få roaches och han kan i regel inte engagea in i den här siege tanken. Nej, jag tror nästan det jag skulle vilja se från honom nu att han helt enkelt går och försöker gå runt. Han kan, man kan gå runt på vänster sida för att försöka komma runt och kanske flanka med lite links. Det är någonting som jag måste kritisera Teddy för när han spelar Zerg. Han utnyttjar inte links och han försöker inte få till surround. En viktig del av att spela som Zerg är att försöka komma in och flanka motståndaren med sina extremt snabba links. Och det är någonting som Teddy helt enkelt inte väljer att göra. Om vi kollar på inkomsttabellen här så ser vi ju klart vem det är som är ledaren. Vi väntar väl i princip bara på att... ja, på att Revolier lyckas få ner Teddy. Jag menar, jag kanske skulle till och med vilja se en Hidden X från Teddy komma också. Jag menar... kanske en Ling Runby vid Revoliers Natural som just nu är helt oskyddad. Inte en Siege Tank i sikte och... 10 links här skulle verkligen göra livet surt för Revolé och kanske till och med tvinga honom att backa om han inte känner att han kan ta det. Ja, det finns ju en väg som går runt hela vägen rakt ner till Revoliers bas som vi inte har sett så mycket. Jag ska inte förvåna mig om det är så att Teddy Bear är inte är så bekant med banans layout och därför inte riktigt känner till de här små knepen. Mm, det är lätt att känna sig låst. Vi har en drop som rör sig utåt vid Teddys bas här. Får se vad Revolé kan göra med det. Teddy Bear har en spank håller på väg upp dit. Men han kommer inte in förra året innan droppet kommer. Och samtidigt som Teddy tar tillbaka sina trupper för att hantera droppen så går Revolé in väldigt snyggt och väldigt... dåligt reagerat av Teddy där faktiskt. Nu kommer Revolé kolla Siege här helt stört då. Han kommer inte Teddy att kunna göra någonting alls åt det. Teddy tappar i princip alla dronesen vid sitt natural. Och det är i princip säkrar vinsten för Revolé. Mm, och Revolé har återigen påverkat sin komposition så att... så den är perfekt för att ta hand om Teddy's armé. Väldigt Marauder-tungt.